Sweet, bro. Rekvisita. Ja, men kan du få ljuset där? Du får känna den här molnen. Så... Jag sätter den på en gång nu. Spiris. Vad var den där tanten som hade räckt under banan? Det är fest ikväll! Ska på fest ikväll! Folkfest. Svensk folkfest. Den svenska folkskidan.
Bra. Boom! Åt helvete. Det går jättebra, den är väldigt het och god. Fan du den va? Ah, ja! Ja bra! Modi! Kaj Modi! Grymt! Ja det var fett! Aha den var snygg alla! Konstigt känns det. Mat. Fan vad utfrätt du är. Mat. Behöver salt. Mat. Mat. Vilket giv. Vilket nyp. Nypberg. Nypberg, ja. Dödande. Slangjävel.